så, nå det dags. All mitt kinvärld försvinner strax. Bästa body för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Vid din formar är lika bra. Som tango mitt Aresa jobba. Riktigt dagsigt med sauna. Vi ska vara bastu. Hamra på, släppa stressida. Bastubrädor, vi som gled 100 grader nöja. Bara bastu. Hejta på så svetting bara här. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu. Hamra på, släppa stressida. Bastubrädor, vi som gled 100 grader nöja. Bara bastu. Hejta på så svetting bara här. Bara bastu, jo. Sauna. Ja. El papatna med rongono. Tick-tick-tack och en gorkado. 90 grader med det standard. Perkele, övervärma, ja. Svettig lackad. Ja. Riktigt dagsigt golvet sauna. Vi ska bara bastu. Hamra på, släppa stressida. Bastubrädor, vi som gled 100 grader nöja. Bara bastu. Hejta på så svetting bara här. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu. Bara bastu. Bara bastu. Byta. Bara bastu. Vi ska bara bastu. Hamna på, släppa stressida. Bastu.